Hej allihopa, välkomna tillbaka till den populärvetenskapliga veckan 2021. Nu är vi tillbaka efter lunchen med den första föreläsaren Hans Sjögren som är professor i ekonomisk historia och institutionell ekonomi. Under föreläsningen så får ni gärna ställa frågor på menti.com med koden 23 1480. Nu lämnar jag över ordet till dig Hans, lycka till! Tack så mycket! Hej allesammans! Jag vill bara säga så här i början att jag är ekonomhistoriker och kom till universitetet för 25 år sedan och sedan dess har jag undervisat mycket och skrivit en del böcker och det jag ska presentera nu finns publicerat som en bok. Och det är omslaget på den här boken som ni ser på första bilden. Det finns i Sverige en champagne som heter Gula Änkan och hon som startade den här verksamheten, det är hon som är på omslaget av den här boken. Hon heter Barbe Nicole Clicquot på Sardin. Och det är hennes barnbarnsbarn som ligger vid hennes fötter. Hon drev den här champagneverksamheten som änka i mer än 35 år sedan hennes man hade dött. Det här är den kanske mest förmögna änkan idag. I alla fall inom techindustrin. Hon heter Lorene Powell Jobs och hon är änka efter Steve Jobs som ju var medgrundare till Apple. Varför är det här intressant? Här har ni fått två bilder utav änkor. Varför är detta intressant idag? Jo, det är så här att det är fler män än kvinnor som äger företag. Det är det ena. Det andra är att män lever något kortare än kvinnor. Alltså medellivslängden är något lägre för män än för kvinnor. Och inom ett äktenskap mellan man och kvinna så är åldersskillnaden ganska påtaglig. Så att männen är ofta betydligt äldre, i synnerhet bland företagare. Och de här sakerna tillsammans gör att chansen för att det blir en kvinna som får ta över ett företag efter en man är ganska stor. Och det var det som ledde mig mot ett antal frågor. Hur pass allmänt är detta och på vilket sätt är det relevant att ställa den här frågan? Och vad är då frågan? Jo, den första frågan som jag ställde i det här projektet är hur gör de här kvinnorna som får ett företag i knät? För i många fall så händer det här väldigt plötsligt och väldigt oväntat. I många fall så handlar det om att grundaren, det vill säga mannen, har jobbat för mycket och går bort alldeles för tidigt i hjärtinfarkt eller liknande. Så han har i stort sett jobbat ihjäl sig, kan man säga, något förenklat och grovt uttryckt. Och hur rustad är då en partner i det här tragiska skedet? Både mentalt men även juridiskt. Och den tredje frågan jag ställde mig, det var vad förklarar den här kontinuiteten? För ett faktum är att mot alla odds så fortsätter de här kvinnorna att leda vidare företaget. Varför gör de det? Och den fjärde och sista frågan jag ställde mig, deras ledarskap. Skiljer det sig från mannens ledarskap eller från andra kvinnors ledarskap? På vilket sätt är det annorlunda om det nu är det? Och hur gjorde jag då för att ta reda på de här frågorna? Ta reda på svaren till de här frågorna? Ja, till att börja med så samlade jag in en mängd olika data. Och jag var intresserad av de här änkorna som finns i storföretag. Och då tog jag och satte en gräns och sa att alla änkor, till att börja med var det faktiskt alla kvinnor, men av dem, hur många utav dem var änkor, som har minst 1 miljard amerikanska dollar i förmögenhet under en viss tidsperiod. Så jag samlade in de uppgifterna och då fick jag från en tidskrift som heter Forbes, en affärstidskrift. Och då visade det sig att det var 83 änkor som mötte upp till det här kriteriet. Och det är ju intressant. Så de använde jag för att studera statistiskt, analysera ett olika mönster som det bildar. Sen har jag också använt mig utav olika typer av litteratur. Det är många som har skrivit om detta tidigare. Så att då läste jag detta och då gick jag även till de andra nordiska länderna och tittade vad har skrivits om sådana här änkor. Ända från 1700-talet fram till idag. För min studie spänner över närmare 300 år. Och sen gick jag till en fantastiskt bra källa som finns. Och det är nämligen Svenskt biografiskt lexikon. Där kvinnor och män porträtteras ganska utförligt. Och det var ju fantastiskt för då kunde jag ju få reda på mycket vad de här fanns och vad de hade gjort. Och det finns också ett lexikon som heter Svenskt
kvinnobiografiskt lexikon. Och de använder jag mig av. Men inte nog med det. Tillsammans med en av mina kollegor, en jurist som heter Hanna Almlöv, så gjorde jag intervjuer med änkor idag i Sverige som har just drabbats av detta och fått tagit hand om ett sånt här företag. Så att vi träffade familjer och vi intervjuade änkan och även hennes barn och se hur löste ni detta? Hur hanterar ni den här situationen? Nu går jag direkt på resultaten, för det är det som är intressant. Det visar sig då när jag studerar detta att de här änkorna intar någon av fem olika roller. Och den första rollen, det är avvecklaren. I många fall så handlar det om att den här mannen har jobbat för mycket. Han har varit ganska osynlig i familjen. Barnen har inte sett sin pappa kanske så mycket som de borde och så. Så att de är väldigt trötta på det här familjeföretaget. Kvinnan är trött, hon har fått stå tillbaks på olika sätt. Så att i det skedet så säger de nej, det får räcka nu. Och då säljer kvinnan företaget. Då är hon en avvecklare. Men hon kan också säga så här, nej. Det här var intressant och jag kan nog en hel del och har dessutom en bra utbildning. Och då går hon in och ersätter mannen. Så hon gör liknande sak som mannen gör helt enkelt. Hon kan också bli en brobyggare. Det vill säga att hon kanske inte är intresserad av att ta en operativ roll, att bli en verkställande direktör och jobba hands-on varje dag med verksamheten. Men hon kanske är ändå intresserad av att följa företaget som sätter sig i styrelsen och så. Och har hon dessutom barn, eller de hade gemensamma barn, så är hennes skäl att bli brobyggare ännu större. För att barnen, om de visar intresse, så kan ju de ta över en dag. Och då bygger hon så att säga en bro mellan sin generation och nästa generation. Men sen finns det också, och de är inte få, kvinnor som i kraft av den här förmögenheten som de får börjar bli ganska kreativa och utveckla nya saker. Så att de blir entreprenörer. De hittar på egna saker som inte bara är kopplade till vad mannen gjorde, utan de fortsätter att driva det här och växer och företaget växer. Sen finns det en grupp änkor och de är ofta något äldre. Men de tycker att ja, men det här är viktigt och vi har betytt mycket i samhället. De blir filantroper och då bildar man en stiftelse. Och därifrån kan man styra verksamheter, men ganska passivt. Man donerar pengar till utbildning, universitet till exempel, forskning och även en del kulturella ändamål. Och då är man filantrop. Sen är det ju så att vi intar ju många olika roller, det vet vi. Att under en vecka så spelar vi rollen kanske av både student och lärare och föräldrar och ja, vad ni vill. Så att en del av de änkorna går från en roll till en annan. Man kan börja som ersättare, man blir entreprenör. Men sen bestämmer man sig ändå för att nej, men det här blir för jobbigt så att vi säljer företaget. Och då går man till att bli en avvecklare. Så att det är ett dynamiskt schema det här så att säga. Det är inte statiskt utan det är dynamiskt över tid. Nu ska jag ge några exempel på kvinnor som jag har med i min studie. Och jag börjar då väldigt långt tillbaka i tiden, nämligen med en adelskvinna som heter Kronström. Som tillsammans med sin man köpte upp gods, skogsbruk i Västergötland. Från Göteborg uppåt till mina gamla hemtrakter. Jag kommer nämligen från Östra Skaraborg, Skövde. Så att upp i de trakterna och mot Karlsborg och Forsvik, där köpte de stora bruk. Sen dog mannen. Och hon drev vidare detta. Under den här perioden så var kvinnorna centrala för den här godsekonomin. Det var de som kunde bokföringen. Det var de som var på plats och ställe. Männen och hennes man var ju adelsman. De var ofta uppe i riksråd i Stockholm och de hade utrikesaffärer. Och de var också med och drev krig naturligtvis. Så att de var inte alltid hemma långt ifrån, utan det var kvinnorna som var kontinuiteten. Och det var de som egentligen kunde business på den tiden. Så att en kvinna på ett bruk förhandlar med en annan kvinna på ett annat bruk. Går vi lite längre fram i tiden då och tar ett exempel från en helt annan klass, nämligen underklass kan man säga. Eller arbetarklass åtminstone. Så det här är ett exempel på en änka som mot alla odds fortsätter verksamheten. Hon kom och blev foster hemsplacerad i Gränna, jobbade som piga, träffade en man, de gifte sig och de fick två barn, men bara det ena barnet överlevde. Det är hon som är med på bilden här.
4 dagar efter att hon hade fött de här flickorna så dör hennes man och hon är alldeles förstörd naturligtvis och har ingen försörjning. Men då söker hon hos magistraten som var en slags juridisk enhet tillåtelse om att få börja bagerinäring och i synnerhet tillverka polkagrisar som var någonting helt nytt på den tiden. Det här gris kom från att en kudde på tyska kallades gris, en liten sån här kudde. Och polka var den populära dansen på den tiden så det blev polkagris. Och det är hon som startar den här tillverkningen och den blir succéartad och till och med medlemmar av kungliga familjen när de passerar Gränna på Riksettan stannar till för att smaka och köpa de här polkagrisarna. Och kommer man till Gränna så kan man se ett museum där hon växte upp på Brahegatan 2. Under den här perioden så var änketillvaron väldigt, väldigt speciell för att som gift så gick alla förmögenheter man hade över till mannen. Så att en gift kvinna ägde ingenting utan allt kontrollerades av mannen. Och det är det fram till 1921, alltså till för 100 år sedan när vi fick en jämställdhet avseende både myndighet och rösträtt. Fram till det så var det bara änkor som hade oinskränkt ekonomisk makt. Var man gift så gick det över direkt till mannen. Ni kanske har läst Carl Jonas Love Almqvist, Det går an, för det handlar om just det här dilemmat som hon, Sara Widerbeck, hamnar i. Ska hon gifta sig och därmed överlåta all kontroll av företaget? Hon är glasmästardotter till mannen. Nej, det vill hon ju inte naturligtvis. Så att många mer eller mindre frivilligt väljer också att förbli änkor om de vill fortsätta som företagare. Ett annat exempel, den första är Trine Schibsted. Hon är från Norge och hennes man driver Aftenposten som är en stor tidning i Kristiania som det då hette, som är nuvarande Oslo. Hon får ta över den här tidningen och verksamheten expanderar och idag är det en av de större mediegrupperna som bland annat äger Svenska Dagbladet i Sverige. Det andra exemplet här är Maria Soega och hon i Helsingborg, hennes man sköter import av kaffe från Latinamerika, han heter Carlos. Han dör och hon står där med 2 små barn. Och ingen tror att hon ska kunna fortsätta det här verksamheten. Men hon lyckas sälja in det här mörkrostade, smakrika kaffet. Och resten är historia och succé. Så att det här Soega-kaffet finns fortfarande. Här har vi ett exempel när det inte går så bra. Jenny Spies gifte sig med en 40 år äldre man. Detta var Danmarks största företag, Spies Reise. Och efter 1 år så dör denne man och hon säger, ja men visst, det är klart, kvinnor kan, jag fortsätter. Och hon tog in sin halvbror som var verktygsoperatör och hans kompis som var fackföreningsekonom. Och det är ju inte på pappret den kompetens man behöver för att driva ett stort, jättestort företag. Så efter 10 år så får man lämna över det till kreditorerna, till bankerna för att det är konkursmässigt. Så att har man ingen utbildning alls, vilket inte hon hade. Och har man också dessutom haft ett väldigt kort äktenskap, när man liksom inte vuxit in i sin roll riktigt, då är oddsen ganska små för att lyckas. Det sista exemplet jag tänker dra här är ganska rörande. Friedrich Springer kommer som barnflicka till familjen Springer i Berlin. Och mannen där, Axel, är gift för 4:e gången. Men Fride och Axel blir förälskade och han gifter om sig med denne Fride. Och lotsar in henne till att sen ta över hela det här stora företaget som heter Springer förlag som är det största mediehuset i Europa. Så att om man är på rätt plats vid rätt tid så behövs det inte ha den här utbildningen. Bara man lotsas in och långsamt får växa in i rollen att kunna ta över. Så hon är ett väldigt bra exempel på det att ingenting är omöjligt. Nu ska jag summera upp det här fallet och då, eller fallen rättare sagt, för den här boken innehåller väldigt många olika fall. Och försöka liksom knyta ihop säcken, vad är det som jag har sett i detta? Och det första det är då att jag har försökt att identifiera den här gåtan och jag tycker jag lyckas med det, hur många kvinnor har gått från att vara väldigt, väldigt osynliga, både i näringslivet och samhället, till att få den här synligheten. Och 50% av de här
mäktigaste affärsdrivande änkorna i världen har gått från att inte haft någon roll överhuvudtaget i de här bolagen till att bli antingen verkställande direktör eller ordförande. Och vi pratar om väldigt, väldigt stora koncerner här. Det andra som jag har gjort det är att utkristallisera några roller som är de samma genom hela historien. Och vi pratar alltså om nästan 400 år. Och jag kan placera in mina kvinnor i de här rollerna och hur de vandrar från en roll till en annan. Hur ska jag förklara detta då? Varför är det så? Vi forskare säger så här, ja nu är det si och så, empirin, alltså fakta visar det och det. Men det intressanta är ju att förklara varför är det så, att tolka de här fakta. Och i mitt fall så ska jag säga att det handlar om den dubbla döden. Det är nog illa att mannen har gått hädan, att han har dött. Men att också se hans livsverk gå i graven, det vill man inte acceptera och inte tolerera. Därför gör man allt som står i sin makt att få en fortsättning på detta. Och det ska jag säga, det är huvudförklaringen till att många anstränger sig allt vad de kan. Och det underlättas av att man har ett psykologiskt och emotionellt företag. Man har levt med detta familjeföretaget, man har hört alla historier, man känner en del av personalen. Mycket finns där redan när man får den här uppgiften. Så att steget är kanske mindre än vad man tror egentligen. Så det är förklaringen till att man ändå tar sig an detta. Och sen, ju längre man har varit gift och ju mer utbildad man är och om det finns barn med i bilden, desto större chans är att det blir ganska framgångsrikt. Sen är det en väldigt intressant sak här. Som man kan fundera på. Det här med kvinnligt och manligt. Ja, hur ser det ut egentligen? De här fallen som jag presenterar här och som jag har plockat fram. De spänner ju över väldigt många olika branscher. De här änkorna dyker ju upp i alla möjliga branscher. En del av de här branscherna är kraftigt mansdominerade. Det är tung verkstadsindustri, det är gjuteribranschen. Men det är ju också konfektionsindustri och sånt som vi förknippar mycket mer med kvinnligt företagande. Så att det är en slumpmässig branschfördelning här. Och då har jag undrat mig, liksom, men hur kommer det sig att man tar sig an detta roll? Låt säga att man blir vd i en gjuteribransch där det bara varit ingenjörer tidigare, bara män. Och jag kommer fram till att det är ganska meningslöst att prata om att det skulle finnas manliga strategier och kvinnligt ledarskap. För jag argumenterar för att skillnaderna i strategitänkande, alltså strategiskt tänkande och även ledarskap. Skillnaderna är större inom samma kön än vad det är mellan män och kvinnor. Och för att sätta lite ord på det så menar jag alltså att den individuella variationen är större än den könsbundna. Så att om det nu skulle finnas någonting som vi säger att ja, det här är en typisk manlig strategi och så är det inga problem för kvinnorna att ta över den. Det visar mina fall på. Bara man får mandatet från personal och ägare att göra detta. Så man ska inte stirra sig blind på detta att ja, men en kvinna skulle aldrig kunna ta hand om ett rederi och liknande. Så, jo, det kan de absolut göra. Men de måste få ett förtroende, ett mandat från personal. Och de måste bli boostade eller måste liksom känna att de har allas förtroende att göra detta. Ja. Det är i stort sett det som jag hade velat berätta och jag tror att jag är klar med det. Så varsågod och ställ frågor. Tack så mycket. Vi har fått in lite frågor här och den första frågan jag tänkte fråga är om det finns fall där det är änkemän som har tagit över efter en kvinna då? Ja. Alltså motsatsen då till det du pratar om. Just det. Jag letade ganska engagerat efter sådana fall men jag hittade bara ett i Finland om man tänker i den nordiska kontexten. Och det är inte klockrent exempel heller faktiskt. Och det har att göra med just den här åldersskillnaden som jag berättade om och så. Mm. Ja, och hur kommer det sig, nu ska vi se. Hur kommer det sig att flera av världens största familjeföretag finns just i Sverige? Nu var ju det lite en annan riktning här, men vad tror du, vad beror det på? Ja, alltså vi har det gemensamt med Danmark, så både i Danmark och Sverige så finns det oproportionerligt många familjeföretag. Och det kanske vi inte tror, men fler än var tredje sysselsatt i Sverige jobbar i ett familjeföretag. Och då räknar jag in alla offentliganställda, kommunalanställda och så.
Och det kanske vi inte tänker på. Men det har att göra med att det är just Danmark och Sverige har att göra med att så som industrialismen kom till oss under 1800-talet, både Danmark och Sverige, så byggde det på enskilda entreprenörer. Mm. Vi har hört talas om Wallenberg och så, som vi känner till. Och det fanns många Wallenberg i Danmark också. Och det var just privata kapitalister eller privata entreprenörer. Och de fick växa ganska självständigt utan konkurrens och så. Medan det i Finland och Norge däremot, som kom mycket senare in i industrialismen, där var staten mycket mer synlig och därför har vi mycket mer statligt ägande i båda de länderna. Mm. Okej. Hur kommer det sig att du blev intresserad av det här? Ja, det kan man verkligen undra. Det har jag också frågat mig. Men min förra bok handlade om familjeföretag, just stora nordiska familjeföretag. Den heter Familjedynastier, så blev Sverige rikt. Och där kom jag på några sådana här fall, just kvinnor som hade män som hade jobbat för mycket, skulle jag säga, för att de dog i hjärtinfarkt och sådana här hälsosjukdomar som har att göra med hård arbetsbelastning. Och jag tänkte, ja, men det där är väl ett undantag, det är väldigt speciellt. Så var det fler och fler fall, så tänkte jag, men det här är ju en problematik, det här är intressant, hur många är de egentligen? Och inte minst, varför fortsätter de och vad gör de för att klara det här svåra skedet? Mm. Och det var då jag började samla på mig och göra den här analysen. Så är det ofta att det förra projektet leder vidare till nästa projekt, va? För det dyker upp frågor under tiden. Tror du att kvinnor är bättre företagsledare än män? Jag tror att de är mer lyssnande faktiskt och ställer lite andra frågor. Alltså när det gäller hållbarhet och klimatpåverkan och sådana saker. Så det finns en del studier som visar på att när kvinnorna kommer in i styrelserummet så ställs andra frågor och det blir lite mjukare värden som lyfts fram i högre utsträckning. Och det är då positivt för företag, eller hur? Ja, det skulle jag vilja säga. Jag tror överhuvudtaget att pluralism, alltså oliktänkande, är väldigt bra i styrelserum. Mm. Så att det inte bara blir gamla jaktlaget som träffas, utan att det finns en heterogenitet, alltså olika tankar. Och etniskt, såväl som könsmässigt och så. Mm. Den sista frågan, hur är det att undervisa ekonomisk historia? Ja, det är svårt. För det är många århundraden man ska spänna över, så man får lyfta fram någonting som också har aktualitet idag, alltså som kan kännas typ globalisering. Mm. Hur har globalisering sett ut historiskt? Vilka vågor har vi haft i globalisering? Så kanske man inte ska säga att man undervisar historia, utan man tar aktuella problem och så ser man hur har man löst de här problemen tidigare i historien. Och så försöker vi lära oss någonting av hur de gjorde tidigare för att få lite mer verktyg och förståelse av saker och ting idag. Mm. Så använder jag det. Så att jag använder inte bara historien så där att nu har de och de sakerna hänt faktamässigt, utan jag försöker att knyta an till dagsaktuella frågor. Mm. Ja, men jättespännande svar på bra frågor. Vi tar en liten paus och då tycker jag att ni ska passa på att gå in i den digitala mässan och prata lite med studenter här på universitetet och med studievägledare. Men annars så är vi tillbaka strax.